Slutmusik, Kerstin Bergens teknik, 404 och producent Karin Ivarsson. Jag heter Harald Tröjtjer och har i övrigt haft hjälp av Jakobsson, Staffan, Valeria, Helland. Och då har vi Rolf Lundgren som domiker. Välkommen oss. Lars Ohly avgår, vad säger den för partiet i Östergötland? London brinner, hör östgöten på plats. Och så fotboll i både IFK och HF. Ja, man får lite den här då. Al-Shabaab att rörelsens första